För om vi inte tränar, då blir vi inte bättre. Jag heter Claes Lindberg och driver restaurangportal här i Stockholm och även årets kock 2012. Och jag ska prata om teamet, kunskap och vikten av ledarrollen i köket. Inför varje service så har vi briefing för lunchen och inför kvällen. Och då är ledarna i köket och i matsalen som håller den. Och där går vi igenom specialbokningar ifall någon som önskar äta något speciellt. Men framförallt så tycker jag att man ska se det som att det är kunskapshöjande. Att man hela tiden pratar om en råvara som man kan lära sig någonting av. Alltså en person i köket pratar djupt om just potatisen som vi använder just nu för att teamet ska kunna lära sig. Och det är det som är så viktigt, att vi tar tillvara på varje tillfälle och skärper oss. För om vi inte tränar, då blir vi inte bättre. Ledarskapsrollen är också viktig när man sätter samman sitt team. För bygger man inte ett brett team, då kommer man inte så långt. Och det handlar om att personer med olika ursprung, olika bakgrund, kön och ålder och kunskap, allt det här breddar ju spelet. Och det är så otroligt viktigt idag att vi lyfter fram de här delarna. För att bygga en långsiktig verksamhet, då måste man ligga före och man måste planera, man måste organisera och framförallt kommunicera med sitt team för att få en riktigt bra förändring och en rullande verksamhet. I köket har vi flera olika tekniska hjälpmedel som vi hjälper oss av för att kommunicera vad som händer i verksamheten med kalender, med anteckningar, vad som rör sig i huset just nu. Matsvinn, där vi projicerar hur mycket vi gör av allting. Vi har flera olika kommunikationsgrupper där vi skickar ut bilder med nya rätter och filmer hur rätterna ska presenteras och hur de ska serveras. Det här är liksom en så viktig del i själva matlagningen, för att vi lagar maten i köket, men det är de i matsalen som presenterar maten och då måste de förstå helheten. Så det är jätteviktigt att dokumentera allting och visa för ens fina kollegor. För mig är utveckling ledordet, och vi är så många som jobbar på den här restaurangen, så det krävs att vi håller ihop teamet, men också att vi utvecklar alla kockar i köket. För då tror jag att man stannas när man känner att man utvecklas på en position och man kan byta position på verksamheten, då får vi ett långsiktigt team. I kockyrket så är det personerna med mer erfarenhet som har en skyldighet att lära ut hantverket och visa så här funkar det, så här gör vi. Och det är sättet för att vi ska kunna få en framåtanda i hantverket, att vi hela tiden tar med oss kunskap framåt. Och du som restaurangelev då, har du dessutom papper och penna och skriver ner det du lär dig? Att du svarar tydligt, ja, nej, jag vet inte, jag förstår inte, kan du inte snälla visa en gång till? Det är otroligt viktigt för att ledarna i köket skulle kunna driva en rättvis produkt framåt. Så snälla, se till att du har en liten bok i fickan och ställ frågor hela tiden. När vi också står tillsammans och hittar på nya rätter, då tycker jag det är så viktigt att vi lyfter in så många olika tankar och åsikter som möjligt, så alla får vara del av den kreativa processen. Efter menybyte nu, det är så kul. Helt spirans nya rätter, då får man passa på och finjustera sista nu. För mig handlar den här matbranschen så mycket om matglädje och känsla och råvara. Och kunna jobba med råvaror i säsongen och att alla får en förståelse för den här otroliga viktiga utmaningen som vi har framför, att vi driver en grön omställning tillsammans. Restaurangbranschen har ju funnits i alla tider. Den har ju funnits så långt som man kan tänka sig. Och det här är så häftigt, för ifall vi är kloka och långsiktiga, sunda och tar hand om våran bransch, då kan ju vi fortsätta med restaurangbranschen. Men den kommer ju inte utvecklas positivt ifall inte vi varje dag sliter och kämpar med att göra den bättre. Och här måste vi alla i köket, på golvet, ta hand om varandra, respektera varandra, prata om varandra när det är svårt, då måste vi ta det på en gång. Det är så viktigt så det inte ligger och gror. Och då kommer branschen bli långsiktig och positiv. Sen är det kanske viktigast av allting. Alltså när vi når framgång tillsammans, då måste vi fira. Alltså det är en tuff men otroligt spännande bransch att lära sig i. Hörrni, nu ger vi järnet. Alltså jag tror på restaurangbranschen så mycket. Snälla, hoppa på så kör vi.